Roller, ja, i den här föreställningen så gör jag ju en massa olika. Det är liksom snabba glimtar av roller. Allt från Mimi till Tosca, man om det ska. Kåt gammal kärring, suput. Och ung, lustfylld. Donna. Så att det är tvära kast och man byter roll i och med att jag byter peruk. Alltså den största utmaningen med det här, det är ju dels att jag sjunger väldigt, väldigt mycket. Det är, om man slår ihop det så är det ju mer än en stor operaroll. Roligast har nog varit att man både sjunger och gör talteater. Man får ju mycket ur operavärlden så att säga. Och kittlar nyfikenheten att komma och se en stor föreställning på stora scen. Men här får du allt. Både döden och skratt förhoppningsvis. Ja.